upp däcken och sånt. Nej, gör de det. Från juni månad. Det är någon som har koll med bollar hade. Nej, ja, det är som vanligt. Hur många är det där? 5, 6, 7. Vi hade varit på. Yeah.
Isaks bortklubb. Ja, vad är han? Gå Linus, gå! Gå! Johan! Ut, ut Linus, ut Linus! Jabbe, det är för dålig boll. Skyll inte på honom. Sundberg, upp hela vägen! Var tampa! Kör själv! Killar! Avvara!
Yeah.
Lya, du sätter press! Kör Ivan! Upp, upp, upp! Hela tiden nu, André. Du ligger för långt från situationerna.
Vänster bit. No, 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 no,
Ottosson bredde ut direkt. Vill ha det nu. Otto kommer igen. Ja. Bra, Gabbe! Åk hela vägen! Jajamensan!
Tjena Simon! Rulla vi, rulla Otto vill ha! Köpinga, Luka, Otto nu! Häng på nu då! Vad står du?